Men man vet vad. Ja, jag tycker jävla skitställ det här. Ja. Hade jag aldrig sökt till det här, vet du. Ja. Nej. Sök till detta. Nej. Jag tycker att stämningen på farmen just nu är skit. Alla går omkring och tasslar och tisslar och pratar skit om en den ena och en den andra. Och det är jobbigt. Jag har inte sagt någonting om någon. Nej. Inte gjort någonting mot någon. Nej. Ingenting. Och så blir man behandlad som grisskit in på golvet. Ja. Något som katterna släpar in. Jag vet inte vad det bottnar i egentligen. Om det är det att alla är rädda för att åka hem. Eller om det är för att de retar sig på varandra. Eller för att vi inte har fått mat. Eller för att vi är trötta. Eller någonting har hänt den här veckan.